lördag kväll och det är ju givetvis Melodifestivalen vi ska prata om. För bilden visar vem som vann, nämligen Anna Bergendahl. Och jag slänger ordet direkt till Globen. Jag är tvungen att hålla min telefon under hakan här för att Micke befinner sig precis framför scenen. Och Micke Persson, välkommen återigen till min blogg. Ja, tack. Jag fick precis en fråga och satt ner i ögat. Okej, okay, hur känns det? Hur är läget? Anna Bergendahl vann och det var ju, vi pratade lite om henne du och jag igår och för mig känns det rätt. Jag vill ju ha en lugn låt, har jag sagt till dig hela tiden och det fick jag. Ja, alltså sen är problemet, jag pratade med ytterligare lite kollegor som insatt där och det är ju så här att om man tittar på de andra låtarna som har gått till final så säga, i de andra länderna så är det i princip bara lugna låtar. Så okay. Hade vi velat ha någonting som skulle sticka ut så skulle man ju ha någonting annat än en lugn låt. Men så är det. Ja, man kan inte få allt det. Nu tänkte jag att jag skulle göra precis som man gör i sofforna. Jag tar fram popcornskålen här. Jag har den laddad. Så jag tar lite popcorn i tiden. Så kan du berätta om hur du tyckte att tävlingen var gentemot genrepet igår? Ja, om man säger så här att vi fick ju så här. Det är intressant det här kan man säga det. Jag fick ju en liten föraning om till det här och det har ju varit de internationella jurygrupperna satt ju Ola som främst och jag fick en kort pratstund med honom här för bara någon minut sedan och han är ju fantastiskt glad över det att det var någonting som de ville mena håller internationellt. Sen att Anna Bergendahl fick flest röster av svenska folket, ja det var nästan självklart. Det var ju hon som efter segern i Globen faktiskt seglade ner på lägst trots att det var väl strig om pengarna på de flesta utav de här att hon skulle ta hem det medan det var betydligt högre för till exempel Ola. Det var ju betydligt sämre eller bättre ordning på dem om man ska säga så. Just nu så är här aningen kaosartad. Det är ju så här att det pågår ett eftersnack och Anna Bergendahl har någon slags monopol på att prata med SVT så vad hon egentligen tycker och känner och tänker. Det har vi faktiskt inte Ja, okej. Okay. Ja, hon var med där för en liten stund sedan i deras, som du säger, eftersnack. Ja, jag tror att nu så är det under Är det ingen annan du kan snota till dig då? Jo, men du vet att det gäller att jag ska se om man kan. De är ju äldre fajta på här nu med och nu ska vi se om man ser att det är lite. Ja, det här är verkligen direkt. Ja, ja. Vi har tid. Ja, så Darin hade varit bra eftersom jag höll på honom, men annars är Måns, Dolph. Ja, just det. Dolph, för han vågar man inte närma sig, han står bara bak hög. Ja. Men ska vi väl höra? Jag ska se här, vi kan göra en grej kort här, för Darin var ju först, så är han längst bort. Ja. Eller vad heter han, vänta, jo, Darin. Ett ögonblick. Darin. Det här är väldigt improviserat, men jag har en sändning på radio på webb-tv här. Men hur känns det Darin? Känns det bra? Och är det liksom, du var en utav dem som var, vad ska man säga, efter det att du tog hem segern i, eller när du väl kom hem på Timotej så var det, det kändes som att det stod mellan er, men det blev ju lite annorlunda efter de internationella rösterna. Ja, då har jag lite olycka liksom. Jag har väl klarat det. Ja, det var inte illa att få med han i Micke Dahls blogg TV Live och han ligger på bild här också, men nu tar jag in dig och mig på igen här. Ja, det var alldeles utmärkt.
Vad jag tänkte på när jag såg själva sändningen, Micke, så måste jag säga att detta var det klart bästa av de här fem, sex, är det väl vi har fem? Det är fem, ja, är det väl, va? Ja, alltså det är ju så, alltså det här är, jag ska bara, jag har ett snäcka i örat som skar åt lite. Det här är verkligen som TV på riktigt. Absolut. Krister och Ulfbåge svängde i väggen. Nej, det jag skulle säga var att när man har sett den här sändningen så känns det som att detta var den klart bästa av tävlingarna, alltså sändningsmässigt, programmässigt, innehållsmässigt, än deltävlingarna och Andra chansen. Jo, ja, det här är ju riktigt bra. Det var riktigt bra detta faktiskt. Och, alltså, det jag kan säga om detta är ju det att det var ju show utan liksom, utan det tid. Men när de körde den här tävlingen mellan Norge och Sverige, jag saknade en person. Och det är Norman. Kan du gissa vilken det är? Jan Teigen. Ja, jag saknar Jan Teigen. Ja, men han kan ju inte förlora mig en gång. Nej, men det hade varit kul. Vi kan inte göra allt, men det ska vi se om vi kan. Jag vet inte riktigt hur bra ljud vi får här, Det är spännande detta. Ja, vi fick precis upp appen. Det blev jag nedslagen aftonblad. Jag ska se om jag kan... Ja, nej, men alltså, som sagt, som kör och betecknat så är detta verkligen en... Var det en höjdare? Det var ju betydligt bättre. Mm. Sen, på vissa, så när vi var på genrepet igår så kändes det här med omröstning lite fick. Men det var ju naturligtvis, för det var ju liksom inte... Ja. Jag skrattade rätt mycket åt Robin Paulsons när han berättade om att han var handlad i Norge. Robin gillar jag som person också. Det behövdes lite sådana. Ja, alltså vi fick ju en föranvisning om att till exempel Alexander Rybak skulle avgöra rösterna. Men det fick vi ju redan i år på genrepet. Sen har det kommit lite överraskningar idag. Elisabeth Höglund som nytt jobb på SVT. Men allting kan de inte hålla för sig själva in i det sista, så att säga. Nej, det kan man inte. Ticka klockan, eller har vi... Nej, vi kan köra på. Vi kör ju 10 minuter, men där gör vi bara ett break och så kör vi igång igen. Så vi rullar på här tills du hittar någon. Anna, det hade ju varit fantastiskt kul att få. Kanske till ja, och med att du... Ja, det kan du glömma. Det är en rik utav våra vittnesfotografer som pratar om henne. Men vi ska se här, det kan ju hända att... Ta någon annan. Jag kan försöka, man kan regla fram mikrofonen om ett annat. Jaja. Och jag kan få ställa en fråga. Ja, nej, det är tjockt där. Det är tjockt där. Jag tar lite popcorn då. Vi ska se här, jag ska haffa Måns där, för han och jag är tajta sen. Jaja, så tajta. Vi kan prata om något annat under tiden. Ja, det kan vi göra. Då kan vi prata om mellanspelet. Nej, vi kan prata mellanspelet. Ja. Där vi hade då Alexander Rybak, Kiki Bettan och Lotta och Tova Karlsson och sånt här. Det lyfte också programmet, måste jag säga. Ja, det gör det. Och det är som sagt, när vi igår fick förhållning om detta så... Det höll ju inte samma 2000-klass, men det höll ju, alltså som det som var 2000, men vad heter det, det kommer meddelande både från höger och vänster. Jo, det höll ju inte samma klass som år 2000, men ändå. Nej, men detta var klart bra. Du Micke, vi gör så här att vi gör ett litet, som det heter på radio och tv-språk, konstpaus, så är vi tillbaka om 10 sekunder. We are the break. We are back after this break.